Hej och välkomna. Nu var det ett tag sedan. Det var en video om motorn och vad jag håller på med, så jag tänker vi kör en liten återmonteringsvideo. Ja, som ni märker här, om ni har sett mina tidigare videos på monteringen, inte monteringen, demonteringen menar jag, av motorn, så nämnde jag ju också att jag inte skulle lyfta på toppen. Onekligen har jag gjort det, för nu står jag här med den här. Ja, det var ju egentligen, alltså det är ju bara 10 bultar, så var ju toppen väck. Och jag kände väl att det var lika bra att göra det. Så att här är den nygamla, ja, en ny topp, eller vad säger jag, en ny topplåspackning som satt där. Men nu sitter det även en ny monterad här på motorn. Ja, och som sagt, det skulle väl egentligen inte bli en återmonteringsvideo än kanske. Nu ska vi se, det här är alltid lite nervöst. Ska vi se här bara. Så. Utan jag skulle gjort en video om hur man byter frostpluggar. Nu visar sig att jag köpte ju frostpluggar. Jag hade ju de färdiga, men där jag köpte dem har ju skickat fel till mig. Skärpning GCP. Ja, i alla fall. Så nu kan ju inte jag sätta dit dem, så då tänkte jag att ja, jag börjar återmontera lite annat som topplocket. Ja, jag ska ju inte prata så mycket i den här videon, tänkte jag egentligen. Skulle det här bli en sån där, ja, timelapse monteringsvideo med olika detaljer och så vidare. Så att vi får väl se. Det kommer bli det lite allt eftersom jag har grejer, för jag har inte allting till motorn. Jag har en hel del fortfarande ivägskickat till en kille som heter Eddie på fordonsdelen. Skitbra kille som hjälper mig med det här. Och vattenpolera eller vattenblästra, jag vet inte vilket man säger. Det har han gjort med den här kåpan bland annat. Och han även ytbehandlar sakerna till mig. Så jag väntar lite på grejer därifrån, och när jag har allting så kommer jag allt eftersom montera, och får vi se sen när den här videon kommer. Jag kan ju visa er faktiskt lite som jag har. Ska vi se. Här har vi till exempel den här bröstkåpan, eller vad den nu heter, som ska sitta här som Eddie på fordonsdelen och vattenpolerat, tror jag det man säger. Ser ut som ny. Helt sjukt jävla fint blir det. Så att ja, jag har ju en hel del grejer. Här har ni till exempel alla de här luftnipplarna bland annat, och det som sitter på insuget och lite sånt där. Då ser det ut så. Om ni ser någonting där, men det är så jävla fint. Sen när man ska montera allting, det har han också gjort. Och massa annat till mig också. Som sagt, så att det är nu, som alla säger, det roliga börjar, tror jag. När man ska montera dit allting som är nytt och fräscht och i ordning och så vidare. Ja, men ska jag ju börja med att sätta dit nya sträckbultar, topplåsbultarna. Ska inte glömmas. Ja, det vore väl dumt. Så får vi se vad den här videon leder. Och vill ni se demonteringen från, eller på motorn, från de olika delarna, så finns det också där på min kanal, kan ni ju kika. Men nu är det montering. Det är helt sjukt egentligen att vi är där nu.
i processen eller vad man säger. Med renoveringen. Det har ju kommit dit jättemycket på bilen faktiskt som jag inte har filmat för att det går mycket fortare att göra det off camera som det heter och jag har inte känt för det heller men det har ju kommit dit väldigt mycket på bilen så att i det stora hela egentligen så är det motor. Ja, motor kvar. Montera dit och karanaxel det är väl egentligen det sista man gör kanske. Och lite andra kring grejer runt om man säger men det är faktiskt inte så mycket kvar. Så får vi se om den här motorn lever när det väl är dags. Ja, då kör vi. Ja, och sen måste visa även hur det har vi ett motorfäste. Till exempel hur det såg ut innan man gör något vattenpolering på det så ser ni stor skillnad. Det blir ju sjukt jävla fint alltså. Så det blir. Gammalt skit. Gammalt nytt skit. Ja men det blir jävligt bra blir det faktiskt. Så att då blir det lite trevligare att få dit det. Nu var det säkert fel sida men det var bara för ni förstår vinkeln. Precis. Ja. Och vill man ha såna här fina skruvar till ventilkåpan så finns de att köpa där. Nu ska vi montera dem. Guld! Filmar du mig? Tack. What's up vlog? Vill du skruva dit dem? We're here in the garage.
Tjena! Jag upptäckte ganska så snabbt att den här videon förmodligen kommer bli alldeles för lång. Och därför tänker jag dela upp den i 2-3 delar. Vi får se hur många det blir. Men ja, nu som sagt började trilla dit lite grejer. Och ja, det är väl kanske nu som först det där uttrycket ska komma fram. Nu är det roliga kvar och montera. Ja, det här är ju faktiskt riktigt jävla roligt att få montera dit grejer allt eftersom. Och som jag sa, jag ska dela upp den här videon lite mer delar för att jag väntar fortfarande på grejer som inte har kommit och som är på utbehandling och så vidare. Och ja, allt är inte riktigt klart och samtidigt så blir det kanske lite roligare med uppdelad video. Jag vet inte. Hur som helst så blir det nu och mycket har hänt. Väldigt mycket har hänt sen sist och det börjar ju komma dit grejer som ni ser och även här på bilen har det börjat trilla dit väldigt mycket grejer. Det är inte mycket kvar. Styrväxeln också har kommit dit. Och regningshämmare. Rattaxel och knutar. Och ja. Måste även tacka min svåger Henrik som var med och hjälpte mig att montera styrväxeln och regningshämmare. Och tack som fasen för hjälpen. Det var skoj. Att få jobba lite ihop. Ja, hörni. Underbart väder idag med. Så var i slutet av augusti. Högsommar nästan. Ja. Här inne är den ju mer eller mindre färdig. Som sist så är det bara lite kåpor under som ska monteras när AC och sånt här har dragits. Slangarna som ska in dit. Lite sånt, annars är det inte så mycket kvar där. Ja, det är härligt faktiskt och få känna att ja, att man ser slutet på det här kanske, jag vet inte. Ja, nog pratat om det. Tack för att ni tittade och hoppas ni vill följa med vidare på den här resan. Och har ni inte sett de tidigare delarna och videorna som jag lagt ut både på motor och bilen som jag håller på att renovera så finns de där på min YouTube-kanal. Kan ni in och kika vidare. Som sagt, tills dess, ha det fint, på återseende.